var det slut från SMHI för den här gången och jag vill önska alla ett gott nytt år. Tack så mycket Gunilla Gravström och ett gott slut får vi säga härifrån P1-studion då. Ekots lördagsintervju nu, Vänsterpartiets ledare Lars Ohly intervjuas av Margit Silberstein. Välkommen till Ekots lördagsintervju Lars Ohly. Tack så mycket. Om några dagar samlas Vänsterpartiet till kongress i Göteborg och många av dem jag har talat med ser den som en ödeskongress. Hur skulle du beskriva den? Nej, det tycker jag inte. Däremot är det en viktig kongress. Det är ett valår och det gäller nu att samla vänstern och våra krafter inför en valrörelse där vi ska slå tillbaka borgerligheten. Men du ser det inte som ett ödesval för er, som många gör faktiskt? Det är ett ödesval i den meningen att vi riskerar för första gången att få en borgerlig regering som är väldigt väl förberedd. Och det skulle vara en olycka för Sverige. Jag skulle vilja läsa upp ett litet stycke för dig. Tillsammans har vi ett ansvar att ta avstånd från alla de övergrepp och brott mot mänskliga rättigheter som begåtts i kommunismens namn. Att vi totalt avvisar de kommunistiska teorierna om den väpnade revolutionen, partiets ledande roll och enpartivälde och planekonomi. Och när vi säger detta måste vi förstå att vi en gång för alla har brutit med den kommunistiska traditionen, så som den förstås av de allra flesta människor i Sverige och i andra länder. Kommunismen som rörelse och samhällssystem tillhör historien, som begrepp förvirrar det mer än det förklarar. Är det här någonting du kan skriva under på? Det där är taget från Gudrun Schymans tal till, du visste det. Ja, till vår kongress i Växjö. Och det hade, jag satt ju i verkställande utskottet då och vi hade diskuterat talet innan. Vi var inte helt överens därför att jag tycker ju fortfarande att begreppet har missbrukats. Och att det är den tolkningen av begreppet som är den felaktiga. Men jag har också insett att det är den tolkning som de flesta människor gör. Och därför så är det ju riktigt att det blir ett hinder för att föra ut vår politik om begreppet används till exempel av mig som partiledare. Skriver du under på det här som Gudrun Schyman sa, kongressen 2000 i Växjö? Nej, därför att jag har inte samma bild av kommunismen, vilket har framgått ganska tydligt. Vad är det du inte håller med om i det här talet då? Min vision, och som jag tidigare har använt begreppet kommunism för att förklara, den har handlat om det klasslösa samhället, om kamp mot alla former av förtryck, om ett samhälle var i envars fria utveckling är förutsättningen för allas fria utveckling. Och den tolkningen av kommunismen finns ju inte plats för i det här talet. Men var det därför hon möttes av en sån kyla när hon höll det här talet och när hon försökte göra upp med partiets historia? Ja, den tycker jag nog att vi har gjort upp med. Och det men är var det därför viktigt då vid det tillfället? Och därför så är det inte därför som människor reagerade och medlemmar i Vänsterpartiet reagerade, utan vi har varit väldigt tydliga med att göra upp med det stöd som fanns för till exempel socialistiska stater eller det legitimerande av förtryck som de facto skedde genom att Vänsterpartiet hade kontakter på ganska hög nivå. Så. Men däremot så finns visionen kvar och den finns också kvar i vårt partiprogram genom att vi säger att vi eftersträvar ett klasslöst samhälle. Men begreppet kommunism är så belastat så att det är svårt eller nästan omöjligt att använda det. Det här har ibland kallats för Gudrun Schymans kommunismen är död tal. När ska du hålla ett sånt tal? Nej, det kommer jag aldrig att göra. Jag kommer tvärtom att försöka och visa att visionerna och idéerna lever. Och att det är vår uppgift att se till att de visionerna uppfattas som realistiska och möjliga att genomföra. Så du kommer aldrig att, som en del uttrycker det, sätta ner foten? Jo, det tycker jag har gjort. Jag försöker vara tydlig med vad jag vill och vilka framtidsvisioner jag har både för vårt samhälle här i Sverige men också för världen. Och på det sättet så sätter jag ner foten varje dag. Så att. Du har själv sagt att du kallar inte kommunism bland annat för att människor missförstod vad det stod för. Det är det du försöker säga nu. Hur mycket av din trovärdighet har skadats under alla dessa år när du har representerat partiet och kallat dig kommunist? Det tror jag inte att det har varit någon större skada för min trovärdighet. Tvärtom så har jag rönt ganska mycket uppskattning för att jag har vågat stå för någonting. Och det fanns också de som var besvikna när jag sa att nej, jag använder inte begreppet längre. Men nästan alla, även om de var besvikna, förstod det. Därför att i det samhällsklimat som råder i Sverige idag så har det visat sig att det blir ett hinder och det är nästan omöjligt att föra fram vår politik som partiledare om man fortsätter att använda begreppet. Och det var ju därför som jag slutade med det av respekt för mina vänner, inte som någon sorts eftergift till mina motståndare.
I de mätningar som görs om partiledarnas förtroende så har ju förtroendet för dig sjunkit ganska stadigt. Vad beror det på då? Ja, jag tror att det dels beror på att vi har haft interna motsättningar som har visat sig att en del medlemmar har lämnat Vänsterpartiet. Vänsterpartiet har beskrivits som ett parti där det är bråk och splittring. Är det inte det då? Delvis är det sant. Och sen tycker väl jag kanske att man ibland målar upp en bild som inte stämmer. Till exempel när man talar om att Pernilla Zethraeus inte ställer upp som partisekreterare så betecknar man det som ett avhopp, eller när Ingrid Burman avgår som viceordförande så betecknar man det som ett avhopp. Och det handlar ju bara om att människor inte sitter på livstid på sina poster utan vill kanske göra någonting annat. Men i vissa fall så har bilden varit korrekt, och därför så har också förtroendet både för Vänsterpartiet och för mig varit lågt under en ganska lång tid nu. Kan du beskriva, vad handlar de här bråken, den här splittringen om egentligen? Nej, det är inte så lätt, därför att vad jag har försökt... Vet du inte själv? Inte alltid. Vad jag har försökt att eftersträva, det är att vi ska prata politik. Och då kan man inte vara generell och svepande och säga att Vänsterpartiet går i fel riktning. Det är inte en konkret kritik. Utan då får man tala om på vilka punkter, vilka uppgörelser med regeringen som vi har gjort som varit felaktiga, eller vilka uttalanden som vi har tagit som har varit felaktiga, eller vilka programskrivningar som är felaktiga. Och där borde vi ha varit bättre på att få upp den här politiska diskussionen. Och det ska vi bli nu. Jag tycker att vår kongress ska bli ett avstamp just för en öppen debatt och diskussion. Och finns det då olika uppfattningar, som jag till exempel har hört i vissa fall, att man ska ha privatiseringar av socialförsäkringssystemen, då är det sannolikt en uppfattning som en stor majoritet av våra medlemmar och väljare avvisar. Men den får naturligtvis framföras. Och så får vi ta den öppna politiska diskussionen. Ni brukar ju inte gilla när man delar in, sätter etiketter på de som ändå bråkar med varandra, men om vi kan kalla den ena, eller beskriva den ena gruppen som att de är mera realpolitiker, vill samarbeta och mer beredda att kompromissa, och de andra håller mer på gamla teser. Är det korrekt, tycker du? I så fall så skulle jag definitivt höra till den första gruppen, alltså den som brukar kallas mer, förnyare, mer realpolitisk, och som inser att vår uppgift är inte att stå vid sidan om och ha rätt, utan vår uppgift är att få rätt genom att ändra verkligheten. Och då krävs det ibland att man kompromissar, och att man också ibland faktiskt får göra principiellt svåra avväganden, till exempel att gå med på saker som man egentligen inte tycker är bra, därför att helheten trots allt går i rätt riktning. Dit tror jag nästan alla hör. Jag har väldigt sällan hört medlemmar i Vänsterpartiet som kritiserar att vi samarbetar med regeringen. Däremot så finns det enskilda uppgörelser som man har kritiserat. Men samarbete är det enda sättet för oss att få genomslag för en vänsterpolitik. Då skulle du kunna kalla det förnyare? Jag tycker att det... Du ingår i den gruppen som brukar kallas förnyare? Ja, jag tycker att det gör nästan alla vänsterpartister i den meningen som du beskriver, att man är realpolitiker och att man är beredd att kompromissa för att nå resultat. Johan Lönnroth kallar de andra då för nykommunister? Ja, det är en definition som han får förklara, därför att jag ser inga sådana här fasta fraktioner i Vänsterpartiet där, som står mot varandra. Utan det finns människor som tycker olika, men de tycker också olika sinsemellan. Ett himla bråk i partiet med andra ord. Ja, i en fråga så kan man vara överens med vissa, och i en annan fråga så står man på en annan sida än de man var överens med nyss. Och så ska det vara. Vi tycker inte lika i nästan någon fråga, och det vore förfärligt om vi gjorde det, därför att ett parti som tycker lika och där man tvingas att tycka lika, det stelnar snart. Vi ska kunna tycka lika, men vi ska vara bättre på att hantera olikheterna genom att lyfta fram de politiska sakfrågorna och debattera dem öppet. När man talar med dina partikamrater så säger de i alla fall, eller många av dem som jag har talat med, att i valberedningens förslag till ny partistyrelse så dominerar, liksom förra gången, de som... om jag ändå får kalla dem traditionalister, att det är de som kommer att vara i majoritet i den nya partistyrelsen om den blir vald nu? Ja, jag tycker ju att bilden av den partistyrelse som nu sitter har varit felaktig. Man har påstått att det har varit en homogen samling. Och då har man aldrig bevistat ett partistyrelsemöte. Vi har livliga diskussioner och olika uppfattningar i nästan alla frågor som är viktiga. Men vi har också en gemensam grund, och det ska man ju ha i ett parti. Och den nya partistyrelsen, som jag ser det, så kommer den sannolikt väl att spegla den bredd som finns inom Vänsterpartiet. Åsiktsmässigt, erfarenhetsmässigt, geografiskt. Jag tycker nog att det är en felaktig beskrivning att säga att det skulle vara en smal partistyrelse.
I partistyrelsen finns till exempel Eva Björklund som varit ordförande för Svensk-Kubanska föreningen som stöder Fidel Castros regim. Och hon sa för en tid sedan att Amnesty har fel när man anser att personer som samarbetar med USA är samvetsfångar. De skulle ha dömts för spioneri även här. Vad säger du om den inställningen? Det finns sådana som sitter fängslade i det kubanska samhället som är samvetsfångar och som sitter fängslade på grund av att de har uttryckt sina åsikter och sina uppfattningar, och det är förfärligt. Men det finns också de som har försökt att med utländsk hjälp störta den kubanska regeringen. Och det, på det sättet har naturligtvis Eva Björklund rätt. Det finns de som också skulle fängslas i vilket land som helst om de gick motsvarande gärningar som Stig Bergling i Sverige eller någonting annat. Om man uttrycker sig på det här sättet som hon har gjort, vad ger det för en bild av partiet? Jag tycker att Eva Björklund är lite oförskyllt beskriven som någon sorts dogmatisk Kuba-anhängare. Hon är väl medveten om de brister som finns i det kubanska samhället, och i våra diskussioner så ser jag inte alls dogmatism. Däremot så har vi olika uppfattning om hur viktigt det är för Vänsterpartiet att vara tydlig med kritiken mot de övergrepp som finns. Men jag vet att också hon erkänner att den kubanska regeringen ibland använder felaktiga metoder, och vi är båda till exempel helt övertygade motståndare till dödsstraffet som tyvärr brukas i det kubanska samhället idag. De som vanligtvis brukar vara dig trogna har upprörts över att du har lämnat Svensk-Kubanska föreningen och anslutit dig till en USA-ledd kampanj mot Kuba, som de säger. Är det det du vill upprätta lite grann nu? Eller? Det där tror jag att några av de som skrev under har ångrat. För den formuleringen, den står ingen för idag. Jag är inte någon medlem av någon kampanj mot Kuba som leds av USA. Tvärtom, jag är en varm anhängare av Kubas självständighet och en stark motståndare till USAs ekonomiska krigföring. Men jag tar mig rätten att också vara en mycket stark kritiker mot de övergrepp som finns i det kubanska samhället och bristen på demokrati som är så tydlig. Och där tror jag att vi måste lära oss inom vänstern att kunna tänka två tankar samtidigt. På 70-talet när jag blev politiskt aktiv, då var det nästan ett fult ord att säga att man skulle vara kritiskt solidarisk, till exempel när det gäller Vietnam eller andra befrielserörelser. Jag tror att det är det enda rätta förhållningssättet, att vara solidarisk, men att vara det på ett kritiskt sätt så att man inte blir okritisk och lojal. När ni hade kongress förra gången så fick ni kritik för att ni beslutade om en rad reformer som skulle kosta miljarder, många miljarder kronor. Men ni berättade inte hur ni skulle betala dem. Och i valplattformen som ni ska behandla nu på kongressen så gör ni samma sak. Ni vill ha 200 000 nya jobb i offentlig sektor, tandvårdsreform, en återställare av pensionssystemet. Varför lovar ni allt det här utan att berätta hur det ska betalas? Det är inte sant, därför att motfrågan måste bli: hur mycket får arbetslösheten kosta? För det är den stora kostnaden i vår valplattform, det är att bekämpa arbetslösheten. Men med det följer också många vinster, både för människor men också samhällsekonomiskt. Och när vi har en arbetslöshet som i en högkonjunktur ligger på historiskt höga nivåer, då måste vi sätta in alla resurser för att bekämpa den arbetslösheten. Men gruppledaren i riksdagen, din egen då, Lars Bäckström, han har pekat på att de här löftena att inte håller, att det är komplett omöjligt att skapa 200 000 nya jobb i offentlig sektor. Han har ju varit förhandlare i många år och räknenisse brukar han kallas. Varför lyssnar ni inte på honom? Jag lyssnar mycket på Lars Bäckström, och jag är övertygad om att han tycker att valplattformen i sin helhet är ganska bra. Det har han också sagt. Vi hade en gemensam presskonferens i Uddevalla efter att partistyrelsen hade tagit förslaget. Men det här som är kärnan, men det håller inte, säger han. Just på den här punkten är vi inte överens. Och det beror på att jag menar, vi kan inte begränsa oss till att säga att arbetslöshetsbekämpning är en kostnad. Därför att det är en vinst för samhället. Det är också så att offentliga arbeten genererar privata arbeten. Och där står vi för en helt annan syn än Moderaterna eller den borgerliga alliansen eller andra krafter i samhället. Så du är inte orolig för att det här inte håller och att er trovärdighet därmed kan skadas, så att ni blir kallade överbudspolitiker, som ni, en stämpel som ni haft länge? Om man jämför det med Socialdemokraternas partikongress som på ett mycket bra sätt tog ställning för målet om full sysselsättning och frågar sig hur många arbeten måste då skapas och hur många av dem måste rimligtvis vara i offentlig sektor, så tror jag kanske att 200 000 nya jobb i offentlig sektor är för lite. Hur många behövs det då?
Ja, det kanske till och med behövs fler än så. Ska vi upp i en sysselsättningsgrad som vi hade kring 1990 på 83%, då måste det skapas över en halv miljon nya arbeten. Och att hälften av dem skulle vara inom offentlig verksamhet tror jag inte är ett orimligt antal. Hur mycket ska man höja skatten för att få alla de jobben? Ja, ska vi ha nya jobb så ska vi för det första se till att arbetslösheten sjunker, vilket är en oerhörd kostnad för samhället. Och dessutom en kostnad som inte låter sig beräknas matematiskt. Därför att dels, den kan beräknas på det sättet att vi kan räkna ut hur mycket A-kassan kostar och hur mycket arbetsmarknadsutbildningar kostar. Men arbetslösheten för med sig sociala kostnader. Men du svarar inte på frågan. Jag tror att det, precis som Göran Persson och Pär Nuder har sagt, att det på lång sikt nog kan vara rimligt att höja skatten i Sverige för att klara välfärden och för att klara kampen mot arbetslösheten. Höja kommunalskatten har de sagt. De pratar inte så högt om det längre, men... Jag tror att kommunalskattehöjningar ska man försöka undvika det längsta. Jag tror att det är bättre att vi försöker få fördelningspolitiskt bättre skattehöjningar genom att staten bär ansvaret och också överför resurser till kommuner och landsting. Hur mycket mer skulle man höja skatten, tror du? Det vågar jag inte säga. I partistyrelsens förslag till valplattform står det också att EU måste upplösas för att ett i grunden annorlunda europeiskt samarbete ska kunna byggas. Hur ska det gå till att upplösa EU? Det där står i vårt partiprogram. Det står i valplattformen också? Ja, och det är hämtat från vårt partiprogram. Och anledningen till att vi skriver så är att vi har inte ändrat uppfattning. Snarare har vi blivit mer övertygade om att den europeiska unionen är fel sätt att organisera det internationella samarbetet i Europa. Ni är mer EU-kritiska än vad ni har varit. Ni är hårdare där. Nej, vi står kvar vid vår EU-kritik som vi har haft ända sedan EU-frågan lyftes fram i Sverige i slutet av 80-talet, början av 90-talet. Och jag tycker tyvärr att vi har våra farhågor har besannats när det gäller den europeiska unionens utveckling. Det har blivit mer av centralstyrning, det har blivit mindre av demokrati och det har tyvärr blivit mer av nyliberal ekonomisk politik. Men hur ska det gå till att upplösa EU? Ja, det är inget som låter sig göras på en kafferast sådär. Utan det är naturligtvis vår hållning att det bästa vore om vi fick ett annat europeiskt samarbete. Men varför kan inte de som vill vara med i EU få vara det? Det har vi aldrig sagt. Ja, men om ni vill upplösa EU? Ja, det måste ju vi få vilja utan att därför bli beskyllda för att pådyvla vår uppfattning på de som vill ha kvar samarbetet. Men EU utvecklas också och är inte statiskt och därför så menar jag att det kan vara aktuellt i en framtid att lyfta fram utträdeskravet igen. Till exempel om det visar sig att EU innebär att vi inte kan försvara kollektivavtalen i Sverige, vilket det finns en stor risk för. Då tycker jag att då har EU... medlemskapet gått över gränsen för vad som är anständigt och jag är ganska säker på att den folkliga majoriteten håller med mig. När skulle det här kunna inträda, ett sånt läge? Du sa om vi inte får behålla kollektivavtalen. Då kräver du ett utträde ur EU? Ja, det finns ett fall i EG-domstolen som handlar om Lavallon Partneri som ett lettiskt företag i Vaxholm som inte följde kollektivavtalen. Och fallet handlar egentligen om att Sverige tillät Byggnads att sätta detta företag i blockad. Blir beslutet i det ärendet avgörande menar du? Det blir oerhört viktigt och där är jag helt överens med Erland Olausson, viceordförande i LO, som sa att om EG-domstolen går på det här lettiska företagets linje, då får LO, sa han för deras del, ompröva sin positiva inställning till EU-medlemskapet. Och jag är helt överens om att så viktig är den här frågan. Kommer ni att driva det här i valrörelsen? Ja, vi försöker få fram EU-frågorna i valrörelsen, men det är svårt. Särskilt nu när... Vi har ju junilistan. Ja, och de kommer att ha lika svårt att få fram EU-frågorna. Därför att konstitutionen, som jag såg som ett steg i fel riktning, som skulle ge mer centralmakt och mindre demokrati, den ligger nu i frysboxen. Tack och lov, tack vare Frankrikes och Hollands nej i folkomröstningar. Och därför så finns det i dagsläget ingen aktuell fråga som handlar om EUs framtid eller EUs utveckling att knyta an till i en valrörelse. Men vi ska försöka att lyfta fram EU-frågan. Är väl en sån fråga i så fall? Och den frågan kommer vi inte att släppa. Det kommer vara en av de viktigaste frågorna i valrörelsen tillsammans med kampen mot arbetslösheten. Det är kampen för rättvisa på arbetsplatserna. Och dit hör naturligtvis kollektivavtalens ställning. Så om det inte går Sveriges väg som du vill att det ska gå då, att vi kan behålla kollektivavtalen på det sättet som vi har det nu, då kommer ni att kräva ett utträde, en folkomröstning om ett utträde ur EU?
Vi får se vad vi kommer att göra i det läget, men absolut kommer den frågan att aktualiseras. Därför att den är av sån stor vikt. Det var ju vad du sa tidigare. Att, inte bara för oss utan för det svenska samhället. Att innebär EU-medlemskapet att vår möjlighet att hävda kollektivavtalen inte längre kvarstår. Då menar jag att då ska vi snarast se till att lämna denna union. Du har sagt en del olika saker om hur du ser på utvecklingen i regeringssamarbetet. Vill du ha in Vänsterpartiet i en regering efter valet? Ja. Hur ska ni agera? Ska ni driva det också i valrörelsen? Vänsterpartiet ska in i regeringen? Vi ska vara tydliga med att vår ambition är att Vänsterpartiet, om det finns en majoritet där vi ingår, också ska ingå i regering. Men det finns naturligtvis hinder för att den ambitionen ska kunna förverkligas. Det du pratar om nu, EU? EU kan vara en sån fråga som jag ändå inte ser som den svåraste. Och anledningen är att det kan man göra på det enkla sättet att man säger att om stora förändringar sker av den europeiska unionen, till exempel med ett nytt fördrag, så ska det underställas folket i en folkomröstning och alla partier förbinder sig att följa resultatet av en sån. Då låter man de skillnader som finns mellan partierna i EU-frågan finnas kvar utan att bli förlamande. Men om du kräver utträde som du pratade om tidigare? Ja, jag skulle tro att, Socialdemokraterna, som ju är det parti som vi skulle samarbeta med i så fall, som har en annan syn i EU-frågan, de skulle ha väldigt svårt att försvara EU-medlemskapet om kollektivavtalen inte kan hävdas i Sverige. Så att, jag ser inte EU-frågan som det stora hindret, däremot ser jag asyl- och flyktingfrågorna som ett stort hinder. Och jag ser utrikespolitiken i stort som ett hinder. Rättssäkerheten ser jag som ett hinder. Och sen finns det naturligtvis problem även om vi ska samarbeta med Miljöpartiet. Där handlar det snarare om att vi är starka motståndare till privatiseringar och avregleringar. Vi ser inte att deras syn på arbetsrätt och kollektivavtal är särskilt radikal. Så vad står ditt ja för? Det är många förbehåll. Det står för att vi ska ha ambitionen att tillsammans med andra i en ny majoritet i riksdagen forma en gemensam regering där Vänsterpartiet ingår. Om vi lyckas eller inte, det vågar jag inte säga för. Det brukar heta att som det är nu som ni samarbetar, det håller inte och ni är ofta väldigt missnöjda. Är det antingen eller? Antingen in i regeringen eller också så uppför samarbetet? Nej, jag brukar avstå från att vara så ultimativ. Och ja, det har det varit tidigare. Nej, jag har försökt att säga att vi ska inte låsa oss vid opposition eller regering, utan ska kunna tänka oss andra typer av samarbete. Men jag har också varit tydlig med, precis som du hänvisar till, att den här typen av samarbete har nått vägs ände. Vad finns det mer för mellanting? Det vet jag inte idag. Jag har inte formulerat dem eller försökt att organisera samarbetet på ett annat sätt. Vi har sagt att det här håller den här mandatperioden ut och nu kör vi klart. Men om vi är med i en majoritet efter valet, då kommer samarbetet att se annorlunda ut. Möjligtvis kommer vi ha en samlingsregering med flera partier. Eller så kommer samarbetet att organiseras på ett annat sätt. Och alternativet med att Vänsterpartiet är i opposition finns naturligtvis också. Men när du säger inte den här sortens samarbete, det har ni ju sagt ganska många gånger som sagt. Därför att ni känner er inte respekterade och så vidare. Men sen har du ändå fortsatt på samma sätt. Vi ska försöka bli överens om en politik för hela mandatperioden, och då räcker det inte med ett punktprogram som vi har haft den här mandatperioden, utan då måste vi ha en regeringsförklaring som alla står bakom. Och då har man grunden för ett regeringssamarbete, menar jag. Ni måste ha en regeringsförklaring? Ja, det tror jag är nödvändigt, att en ny majoritet presenterar en gemensam förklaring om vad man vill göra och hur man vill använda sin majoritet nästa mandatperiod efter att valet har gett det resultatet. Till sist skulle jag vilja fråga dig, vad ger det för intryck av Vänsterpartiet som ett feministiskt parti att det är så många kvinnor? Du räknade upp några tidigare själv och alla har sina skäl så att säga. Men vad ger det för intryck att det är så många kvinnor, tunga kvinnor som lämnar partiet? Det är naturligtvis inte bra, och särskilt inte om det beskrivs som att Vänsterpartiet skulle bli mindre feministiskt eller att färre kvinnor skulle ha uppdrag. Men så kommer det inte att bli. Vänsterpartiet har i våra stadgar en regel som säger att minst 50% ska vara kvinnor på alla beslutande poster. Det gäller partistyrelse och alla andra styrelser i partiet. Och det kommer vi att uppnå även denna gång. Och vi kommer att ha fler kvinnor som har tunga positioner efter den här kongressen. Det är helt övertygad. Men varför är det just kvinnorna som lämnar?
Det har det bara blivit så? Nej, jag tror att det handlar om könsskillnader som finns i hela samhället och också i Vänsterpartiet. Jag är till exempel från fackföreningsrörelsen har jag den erfarenheten att kvinnor oftare ifrågasätter om de är lämpade för ett uppdrag än män som mer beredvilligt tar på sig vilket uppdrag som helst. Och samma sak tror jag gäller att när man väl har fått ett uppdrag så sitter män kvar längre än vad kvinnor gör. Och det är en dålig tradition. Det är liksom kvinnornas eget fel.